5, 4, 3, 2, 1. Kör! 60. Vänster 3 plus. Till höger 5. Till vänster 4 minus. I höger 4 minus över lyft. 60. Höger 5, 40. Vänster 3 över krön. Sten inne. I höger 3 minus. 40. Vänster 2, halvlång öppna. Sten inne. Till krön. Till höger 2, håll inne. Till vänster 5 plus. 60, höger 4 minus. Till vänster 4 minus. 40. Pass höger 2. Till vänster 4 över lite krön. 60. Vänster 4 minus halvlång. Nu på 3. 60. Vänster 3 plus. 30. Höger 3 minus. Över krön. 60. Vänster 4 minus halvlång. Nu på 2. Över krön. Halvlång. 250. Kom igen. Vänster 3 minus över krön. Till höger 3 plus. Upp. 50. Höger 2 minus. Upp. 150. Vänster 3 minus. Öppna över krön. Till höger 2 lång. 80. Vänster 2 öppna till krön 30. Höger 3 över krön 50. Vänster 3 plus 50. Pass krön i höger 2 minus i vägskäl. Till höger 3 plus öppna över lyft. Till höger 3 minus. Öppna över krön 40. Pass osynlig vänster 2 minus över krön. Hallång. 50. Kort höger 3. Till vänster 3 minus. 40. Vänster 2 plus. 40. Höger 2. 60. Vänster 3 plus. 40. Höger 5 minus över krön. 40. Pass vänster 3 minus över lyft. Till krön i höger 2. Halvlång. Vänster 3 plus upp till höger 3 minus över lyft. Till vänster 2 plus öppna över krön. Allt ner. 40. Vänster 2 plus halvlång öppna 30. Pass höger 3 halvlång öppna över krön och lyft i höger 4 minus. Ja. Till vänster 5 plus över lyft 30. Vänster 4 plus över krön ner. Höger 2 minus. Höger 4 minus över krön ner till vänster 3. Nu på 2 plus 30. Höger 2 plus 30. Vänster 2 minus. Till höger 4 minus över lite krön 60. Vänster 3 över lite krön i vägskäl. Till höger 5 minus. 40. Vänster 3 50. Höger 3 nu på 2 halvlång och öppna brant ner 50. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl. Till vänster 3 plus. Vänster 2 plus halvlång öppna och nyper något. 40. Höger 2 plus över krön. Nyper något över lite krön till vänster 4. Halvlång över krön. 40. Vänster 2 plus. Till höger 5 minus. Halvlång nyper 2. Ja, halvlång över krön. Till vänster 2 minus. Till långt krön. I höger 3 plus. I vänster 4 plus. 30. Ja. Höger 5 plus. Nu lyft till vänster 3 plus. Öppna. 30. Höger 3 plus. Öppna över lite krön. 30. Vänster 4 minus. 40. Höger 4 minus. Över krön. Öppna över lyft. Vänster 3. Ja, 100. Vänster 5 minus över krön. Lyft. Och lyft i naveln. Höger 1 vägskäl.
lyft, 30. Höger 3 minus över litet grönt till vänster 3 plus, över grön, ut till 3, 30. Höger 3 minus. Till höger 3 över litet grön, 80. Vänster 4 minus över litet grön till höger 3 minus över grön. Ingen 40. Vänster 3, 40. Höger 4 över grön till pass. Höger 5 minus över lyft. Håll inne. Vänster 3 minus. Till höger 3 minus öppnat. Grön in i vänster 2 plus. 30. Pass vänster 2 över grön. Håll inne. 50. Höger 4 minus öppna över grön till höger 4 över grön. 50. Vänster 4 minus över halvlångt öppna. Pass till öppen höger 1 runt lada. Till vänster 3 minus. 40. Vänster 2 öppna. Till grön. Till vänster 2 minus i vägskär. Till höger 4 minus över grön. Till vänster 4 minus. Till höger 4 plus. Höger vänster 3 över spänn. Till vänster 2 plus över grön. Sten ytter. Pass grön över järnväg i vänster 2. Höger 3 öppna ut på 2 minus halvlång. Vänster 2 halvlång till höger 3 minus. Höger 3 över grön, håll inne, 30. Vänster 4 plus över grön, 40. Vänster 2 över grön, sten inne till höger 3 plus. Vänster 2 plus öppna över grön, 50. Vänster 2 halvlång, 60.